Mitt namn är Ethan. Jag är 30 år gammal och om 3 veckor skulle jag gå ner för altargången med min vackra fästmö Hailey, med mina föräldrar stolt vid min sida. Istället kommer de att vara på min syster Brokes inflyttningsfest eftersom jag vägrade bjuda in henne till vårt bröllop efter att hon slagit mig i ansiktet på vår förlovningsmiddag. Ljuspunkten var att mina morföräldrar gick fram och ledde mig ner för altargången och visade mig vad ovillkorligt familjestöd verkligen betyder. Innan jag dyker in i detta familjedrama, låt mig veta varifrån ni tittar och tryck på prenumerationsknappen om ni vill ha fler berättelser om att stå på sig även när det gör ont. Jag växte upp i en till synes normal medelklassfamilj i en förort till Michigan. Mina föräldrar, Robert och Margaret, gav mig och min syster Broke ett bekvämt liv. Vi hade ett fint hus med 4 sovrum och en bakgård stor nog för grillfester och födelsedagsfester. Pappa arbetade som bankchef, medan mamma undervisade i 4:e klass på den lokala grundskolan. Utifrån såg vi ut som en perfekta amerikanska familjen. Men inuti vårt hem var saker och ting annorlunda. Från mina tidigaste minnen har jag lagt märke till hur mina föräldrar behandlade Broke annorlunda. Hon var 2 år äldre än mig, och på något sätt gav det henne en speciell status i vårt hushåll. När vi var barn tänkte jag att det kanske berodde på att hon var förstfödd eller för att hon var en flicka. När jag blev äldre insåg jag att det var mer komplicerat än så. Mina föräldrar gynnade henne inte bara. De ursäktade beteenden hos henne som skulle ha gett mig allvarliga konsekvenser. Den första större händelsen jag minns inträffade när jag var 8. Broke och jag lekte på bakgården när hon ville ha min nya fjärrstyrda bil som jag hade fått i födelsedagspresent bara en vecka tidigare. När jag vägrade lämna över den tog hon tag i den och kastade den mot staketet och bröt sönder den i bitar. När jag sprang in gråtande för att berätta det för mina föräldrar sa de, Broke blir bara passionerad ibland. Man måste lära sig att dela bättre. Inget straff för henne och ingen ersättningsbil för mig. Däremot behandlade mina morföräldrar, Richard och Eleanor, oss alltid lika. När de besökte oss eller när vi bodde i deras skähus under somrarna kände jag mig helt älskad och värdefull. De lyssnade på oss båda, tillämpade samma regler och fördelade tillgivenhet lika. De somrarna blev min fristad, den plats där jag kände mig normal och uppskattad. När vi kom in i tonåren förvärrades Brokes beteende. När jag var 14 blev hon rasande när jag valdes ut till huvudrollen i skolpjäsen istället för hennes vän. Hon väntade tills våra föräldrar gick ut på middag, kom sedan in i mitt rum och strimlade mitt manus tillsammans med ett naturvetenskapsprojekt som skulle lämnas in nästa dag. När jag visade mina föräldrar bevisen suckade min mamma och sa, din syster går igenom mycket hormoner och social press. Du måste vara mer förstående, tillade min pappa. Kanske nästa gång inte tävla om saker när du vet att hon vill ha dem för sina vänners skull. Den tredje viktiga händelsen inträffade under min examensfest från gymnasiet. Broke, som gick andra året på college, dök upp 3 timmar för sent och var uppenbart berusad. När uppmärksamheten riktades mot mina akademiska prestationer och collegeplaner välte hon hela förfriskningsbordet, förstörde maten och krossade flera av min mammas serveringsfat. Medan gästerna hjälpte till att städa upp i röran tog mina föräldrar Broke upp för att vila. Senare förklarade de för mig att hon kämpar med att uppmärksamheten inte är på henne. Du vet hur känslig hon är. Med tiden lärde jag mig att behålla freden genom att tona ner mina prestationer, undvika konflikter med Broke och i huvudsak göra mig själv mindre för att rymma hennes överdrivna närvaro och känslor. Jag blev familjens fredsbevarare. Den som bad om ursäkt även när jag inte hade fel. Den som gav upp det jag ville för att förhindra att Broke exploderade. När det var dags för college kastade jag mig in i ansökningar och belönades med ett fullt stipendium till ett universitet i Kalifornien. Avståndet var exakt vad jag behövde. För första gången kunde jag andas utan att gå på äggskal. Jag fick vänner som värdesatte mig, professorer som insåg mina talanger och byggde gradvis upp ett liv baserat på ömsesidig respekt snarare än ständig eftergift. Efter examen fick jag en tjänst på ett prestigefyllt arkitektföretag i San Francisco. Min karriär blomstrade när jag utvecklade min egen stil och bidrog till prisbelönta projekt. Jag upprätthöll kontakten med min familj genom obligatoriska semesterbesök och enstaka besök, men höll alltid en hälsosam känslomässig distans. Mina morföräldrar förblev min starkaste familjekoppling, besökte mig i Kalifornien 2 gånger om året och uttryckte alltid stolthet över den man jag hade blivit.
För 2 år sedan förändrades allt när jag träffade Hailey. Jag var i Chicago för en affärskonferens och skyndade mig till min nästa session när jag bokstavligen stötte på henne på ett café och spillde hennes latte över oss båda. Förödmjukad insisterade jag på att köpa henne en ny drink och ge henne min konferenslivtröja för att täcka fläcken. Det som skulle vara en snabb ursäkt förvandlades till ett 2 timmar långt samtal, och i slutet hade vi utbytt nummer och planerat middagen den kvällen. Hailey arbetade som barnläkare-terapeut som hjälper barn med rörlighetsproblem. Hennes medkänsla i kombination med en kvickhet och ett jordnära perspektiv fängslade mig omedelbart. Vi började dejta långdistans med mig i San Francisco och henne i Chicago. Men efter 6 månader flyttade jag till mitt firmas Chicago-kontor för att vara närmare henne. Det som slog mig mest med Hailey var hennes familj. Familjen Andersson välkomnade mig omedelbart och inkluderade mig i söndagsmiddag och familjespelkvällar. Hennes föräldrar, David och Karen, behandlade mig med genuint intresse och respekt. Hennes bror, Michael, retade mig godmodigt, men fick mig alltid att känna mig som en av dem. Det var en uppenbarelse att uppleva en familj där kärlek inte kom med villkor, där meningsskiljaktigheter diskuterades öppet, utan kvarvarande bitterhet, och där allas prestationer firades lika. Efter 1,5 års dating visste jag att Hailey var kvinnan jag ville tillbringa mitt liv med. Jag friade under en weekendresa till Lake Michigan. Jag gick ner på ett knä i solnedgången på samma strand där vi hade haft vår 3:e dejt. När hon sa kände jag att mitt riktiga liv äntligen började. Med Hailey vid min sida kunde jag bygga den typ av familj jag alltid velat ha men aldrig haft. Bröllopsplaneringen började med spänning. Hailey och jag kom överens om en medelstor ceremoni med cirka 120 gäster, en blandning av familj och nära vänner. Vi hittade en vacker lokal i utkanten av Chicago, en ombyggd lada med synliga bjälkar och blinkande ljus som kunde rymma både ceremonin och mottagningen. Trots min komplicerade relation med min familj planerade jag inledningsvis för traditionella roller. Min pappa skulle följa mig ner för altargången, min mamma skulle hjälpa till med vissa delar av planeringen och jag, Broke, skulle bli inbjuden. Jag ville tro att min familj för en dag kunde fungera normalt och dela min lycka. Så fel jag hade. 6 månader före vårt bröllopsdatum reste Hailey och jag till Michigan för att besöka mina föräldrar och dela med oss av vår förlovningsnyhet personligen. Även om de redan visste från vårt telefonsamtal ville vi visa dem ringen och diskutera några preliminära bröllopssidor. Besöket började trevligt nog. Mamma hade förberett min favoriträtt, stekt gryta med vitlökspotatismos, och pappa hade köpt en flaska champagne till skålen. De verkade genuint glada för vår skull, frågade om frieriet och berömde Hailleys ring. Vi funderar på ett bröllop i september, sa Hailey till dem när vi satt i vardagsrummet efter middagen. Inget alltför utarbetat, men meningsfullt. September är underbar, svarade min mamma redan och drog fram sin telefon för att kolla sin kalender. Vädret borde vara perfekt. Min pappa nickade gillande. Precis tillräckligt med tid för att planera något trevligt, men inte så länge att ni barn måste vänta i evighet. Det kändes overkligt att få deras odelade positiva uppmärksamhet. För ett ögonblick tillät jag mig själv att hoppas att dynamiken kanske kunde förändras med Hailey på bilden. Kanske kunde de se mig annorlunda genom hennes ögon. Den illusionen splittrades när ytterdörren smällde upp och Broke stormade in utan att knacka. Vid 32 års ålder betedde sig min syster fortfarande som om huset och alla i det existerade för hennes bekvämlighet. Hon bar designer jeans och en sidenblus, hennes mörka hår uppklippt i en dyrbob som ramade in hennes ansikte. Förlåt att jag är sen, meddelade hon, trots att ingen hade nämnt att jag väntade henne. Trafiken var en mardröm. Min mage nickade direkt. Mina föräldrar hade inte nämnt att jag bjöd in Broke till vår middag, och jag skulle ha föredragit att dela våra nyheter med henne separat i en mer kontrollerad miljö, men naturligtvis hade de inkluderat henne utan att fråga mig. Bro, titta vem som är här, sa min mamma upphetsad. Ettan och Hailey kom på besök. De ska gifta sig i september. Brooks ögon smalnade något när hon tittade på oss. Jaha, just det. Förlovningen. Grattis. Hennes ton fick ordet att låta som en anklagelse snarare än ett firande. Tack, Hailey, sa hon varmt och sträckte fram handen. Trevligt att se dig igen, Broke. Broke skakade kort Halleys hand innan hon vände sig mot mig.
September, va? Ganska snabb planering. Någon särskild anledning till brådskan. Antydningen var tydlig och jag kände hur mitt ansikte rodnade av ilska. Ingen brådska, svarade jag lugnt. Vi har varit tillsammans i 2 år och vi vet vad vi vill. Min mamma, alltid fredsbevararen, ingrep snabbt när det gällde bråka. Visst är det spännande? Vårt första familjebröllop. Bråka, kom och sitt ner. Jag sparade lite efterrätt åt dig. Under hela middagen fällde Brooke passiv-aggressiva kommentarer om allt från platsen i Chicago, verkligen så långt ifrån familjen, till våra smekmånadsplaner. Hawaii är så enkelt. Alla åker dit. Hailey behöll sitt lugn, beundransvärt, och svarade på varje påpekande med grace och omdirigerade samtalet till neutrala ämnen. Efter desserten gick vi till vardagsrummet för att titta på några bilder från platsen på Hallies surfplatta. Det var då Brooke började ta upp tidigare händelser och omformulera dem för att göra sig själv till offret. Kommer du ihåg när Ethan fick det där fulla stipendiet och lämnade oss alla bakom sig, sa hon nonchalant till Hailey. Mamma grät i veckor. Jag fortsatte min utbildning. Jag svarade genom att försöka hålla rösten lugn. Och mamma sa att hon var stolt över mig. Visst, men du kom aldrig hem efter det. För bra för din familj, antar jag. Min pappa vred sig obekvämt i stolen, men sa ingenting för att försvara mig. Min mamma tittade bara ner på sina händer. Ethan talar mycket varmt om sin familj. Hailey avbröt och lade sin hand på min. Han berättade just om dina familjeresor till Mina och Island. Brooke ignorerade henne och fokuserade helt på mig nu. Du fick alltid allting i räckhåll. Betygen, stipendiet, det fina jobbet och nu den perfekta fästmannen från den perfekta familjen. Hennes röst dripte av förbittring. Det är inte rättvist, Brooke, sa jag och kände hur mitt tålamod började ta slut. Jag jobbade hårt för allt jag har uppnått. Just det, stackars Ethan, som alltid jobbade så hårt medan resten av oss hade det lätt. Jag sa aldrig det. Spänningen i rummet var påtaglig. Mina föräldrar satt stelfrusna, som jag alltid gjorde när Brookes humör blossade upp. Hailey kramade min hand städjande. Kanske borde vi titta på den där bilderna en annan gång, föreslog min mamma varje vecka. Brooke var inte klar. Så, var befinner jag mig i den här bröllopsplanen? Låt mig gissa. Du vill att jag ska vara brudtärna och låtsas att vi alla är en enda stor lycklig familj för dina vänner i Chicago. Vi har inte bestämt bröllopsfesten än, svarade jag försiktigt. Vi håller fortfarande på att utarbeta detaljerna. Det var då Brooke reste sig upp, hennes ansikte rött av ilska. Du tänker väl inte ens be mig vara med på bröllopet? Efter allt jag har gjort för dig var jag genuint förvirrad. Allt du har gjort, Brooke, vad pratar du om? Jag har stöttat dig. Jag har funnits där för dig. Jag presenterade dig för Amanda på gymnasiet och titta hur du behandlade henne. Det här var absurt. Amanda var Brookes vän som hade frågat mig till balen när hennes dejt ställdes in i sista minuten. Vi gick dit, hade det okej och dejtade aldrig efteråt. Det här framställdes på något sätt som ett massivt svek. Det var för 15 år sedan och det var en dans jag sa stående också. Vad har det med någonting att göra? Det är bara ytterligare ett exempel på hur du tar allt för givet. Du tror att du är så perfekt med ditt perfekta jobb och din perfekta fästmö. Vissa av oss har riktiga problem, Ethan. Jag påstår aldrig att jag är perfekt. Och alla har problem, Brooke. Skillnaden är hur vi hanterar dem. Det var då det hände. Något i Brookes ögon förändrade en glimt av ren ilska som jag sett förut, men aldrig riktat så intensivt mot mig. Innan någon annan reagerade kastade hon sig framåt och slog mig rakt i ansiktet. Hennes knytnäve träffade mitt vänstra kindben med överraskande kraft och fick mig att snubbla bakåt. Hailey kippade efter andan och hoppade upp. Ethan! Hon rusade till min sida när jag återfick balansen och rörde försiktigt vid mitt ansikte där slaget hade landat. För ett ögonblick frös alla till i chock. Jag stod där, med handen mot mitt bultande ansikte och stirrade misstroget på min syster. Blodan från ett litet sår där hennes ring hade träffat min hud. Brooke, utbrast min mamma till slut, men hennes ton var mer förvånad än ilska. Min pappa reste sig långsamt upp. Låt oss nu lugna ner oss. Han tittade inte på mig, utan på Brooke, vars bröstkorg bultade av känslor. Han förtjänade det, fräste Brooke.
Han tror alltid att han är bättre än alla andra. Det som hände sedan gjorde mer ont än slaget. Istället för att kontrollera om jag var okej eller tillrättavisa Broke, gick båda mina föräldrar mot henne. Min mamma lade armen om Broks axlar medan min pappa stod beskyddande framför henne som om jag skulle hämnas. Hon menade det inte, sa min mamma till mig medan hon tröstade Broke. Du vet hur hon blir när hon är upprörd. Hailey tittade från dem till mig med vidöppna ögon av misstro. Hon attackerade honom precis, sa hon tyst. Och du tröstar henne. Min pappa rynkade pannan. Du förstår inte vår familjedynamik. Broke är väldigt känslig. Jag tycker vi ska gå, sa jag, medan sidan av mitt ansikte bultade och mitt hjärta värkte ännu mer. Hailey, låt oss hämta våra saker. Ettan, var inte dramatisk, vädjade min mamma. Broke är ledsen, eller hur, älskling? Broke, som nu grät teatrala tårar, nickade utan att egentligen be om ursäkt. Jag är inte dramatisk, svarade jag med stadig röst trots mitt bultande hjärta. Jag är förnuftig. Vi ska till hotell över natten och flyga tillbaka till Chicago imorgon. Medan Hailey och jag hämtade våra övernattningsväskor fortsatte mina föräldrar att trösta Broke i vardagsrummet. Ingen av dem kom för att se till mig eller hjälpa oss med avresan. När vi gick ut genom ytterdörren ropade ingen efter oss eller försökte stoppa oss. I herbilen undersökte Hailey försiktigt mitt ansikte under taklampan. Du kanske har ett blåmärke, men jag tror inte att något är trasigt, sa hon mjukt. Jag har några smärtstillande medel i min väska. Efter att ha svalt pillren med lite vatten från sin flaska satt jag tyst och stirrade genom vindrutan på den mörka förortsgatan. Ettan, Hailey sa försiktigt. Har något liknande hänt förut? Jag suckade djupt. Inte slagen. Det är nytt, men beteendet, sättet mina föräldrar reagerade på. Det har varit hela mitt liv. Det är inte normalt, sa hon bestämt. Det är inte okej. Jag vet, svarade jag och vände mig slutligen om för att titta på henne. Och jag är klar med att låtsas att det är det. När vi körde till närmaste hotell fattade jag ett beslut som skulle förändra min relation med min familj för alltid. Broke skulle inte bli bjuden till vårt bröllop. Och om mina föräldrar inte kunde acceptera det skulle de inte heller vara välkomna. Efter att ha återvänt till Chicago försökte Hailey och jag fokusera på våra bröllopsplaner. Vi hade säkrat en vacker lokal, en ombyggd lada med ljusslingor och synliga träbjälkar som skapade en rustik men elegant atmosfär. Vi hade valt ett färgschema i marinblått och silver, anlitat ett lokalt band känt för sin mångsidiga spellista och valt en meny med båda våra favoriträtter. I den ursprungliga planeringen hade jag föreställt mig min pappa gående bredvid mig nerför altargången, min mamma hjälpte till med dekorationerna och jag, till och med Broke, som närvarade som gäst, men inte som en del av bröllopsföljet. Händelsen hemma hos mina föräldrar förändrade allt. Under den första veckan efter att jag kom hem undvek jag deras samtal, eftersom jag behövde tid för att bearbeta vad som hade hänt och vad det innebar för vår relation framåt. När jag äntligen svarade betedde sig mamma som om inget ovanligt hade hänt. Vi tänkte på repetitionsmiddagen, sa hon glatt. Din pappa och jag skulle vilja vara värdar på den där italienska restaurangen du gillade som tonåring. Vad hette den? Romanos. Mamma, avbröt jag. Vi behöver prata om vad som hände under vårt besök. En paus. Ettan, du vet hur Broke blir. Hon har varit så stressad på sistone med sitt nya jobb och huset hon ska köpa. Hon menade ingenting med det. Hon slog mig i ansiktet. Mamma, jag hade ett blåmärke i en vecka. Ja, du provocerade henne med den där kommentaren om att hantera problem. Jag tog ett djupt andetag och påminde mig själv om att det här mönstret var just anledningen till att jag hade flyttat tvärs över landet från första början. Jag har fattat ett beslut. Mamma, Broke är inte bjuden till vårt bröllop. Tystnaden som följde var chock av spänning. När min mamma äntligen talade hade hennes röst förlorat all sin glädje. Du kan inte mena allvar. Hon är din syster. Jag menar allvar. Jag kommer inte att ha någon på mitt bröllop som fysiskt attackerade mig och aldrig visat någon ånger för det. Hon var känslosam. Du vet hur hon är. Det är precis det som är problemet, mamma. Alla säger alltid, du vet hur hon är. Istället för att förvänta mig att hon ska bete sig som en resonabel vuxen har jag slutat acceptera det som en ursäkt. Samtalet försämrades därifrån.
Min mamma växlade mellan skuldkänslor. Detta kommer att krossa hennes hjärtas avfärdanden. Det var bara en liten incident och ren manipulation. Om du älskade din familj skulle du förlåta henne. När inget av det fungerade försökte hon en annan taktik. Om bråket inte är bjuden måste din pappa och jag ompröva att gå. De orden, även om de var smärtsamma, var inte helt förvånande. Det är ditt val att göra, svarade jag och höll rösten stadigt trots smärtan. Jag hoppas att du väljer att stödja mig, men jag förstår om du inte kan. Hailey var otrolig under hela den här perioden. Eftersom hon växte upp i en familj där gränser respekterades och ansvarsskyldighet förväntades, kämpade hon för att förstå mina föräldrars beteende, men ifrågasatte aldrig mina beslut. Hon rådfrågade sina egna föräldrar som föreslog att vi skulle träffa en familjeterapeut för att diskutera hälsosamma sätt att hantera situationen. Terapeuten, D.R. Lawson, hjälpte mig att förstå att det inte var själviskt att sätta gränser. Det var nödvändigt för mitt välbefinnande och för mitt framtida äktenskapshälsa. Du utesluter inte din syster på impuls, förklarade hon under ett möte. Du skyddar dig själv och din speciella dag från någon som har uppvisat skadligt beteende och inte visat något ansvar för det. Efter flera veckors övervägande och rådgivning bestämde sig Hailey och jag för att hålla ett formellt familjemöte för att tydligt kommunicera vårt beslut. Vi bjöd in mina föräldrar att träffa oss på en neutral plats, ett privat rum på en lokal restaurang där vi kunde prata utan avbrott. När vi kom fram satt mina föräldrar redan, deras ansiktsuttryck dystra. Min pappa, vanligtvis tyst om familjefrågor, verkade ovanligt upprörd. Innan vi börjar, sa jag efter att vi beställt drinkar, att jag vill tacka er båda för att ni kom. Det här är inte lätt, men det är viktigt att vi är tydliga med förväntningarna inför bröllopet. Min mamma nickade stelt. Vi förstår att du är upprörd över vad som hände, men familj är familj, ettan. Det är faktiskt det jag vill diskutera, fortsatte jag. Efter noggrant övervägande har Hailey och jag beslutat att Brooke inte kommer att bli bjuden till vårt bröllop. Det här handlar inte om straff eller att hålla ag. Det handlar om att skapa en trygg, positiv miljö för en av de viktigaste dagarna i våra liv. Min pappa lutade sig framåt, hans ansikte rynkade. Det här är löjligt. Hon gjorde ett misstag. Det är inte bara ett misstag. Pappa, det är ett beteendemönster som har präglat mig hela livet, och det faktum att ingen av er inser hur allvarligt det var oroar mig djupt. Så du ska bara utesluta din syster ur ditt liv, frågade min mamma med tårar i ögonen. Jag tänker inte utesluta henne ur mitt liv, förtydligade jag. Jag sätter en gräns för vår bröllopsdag. Om Brooke i framtiden visar genuin ånger och gör verkliga förändringar i hur hon behandlar mig, kan vi se över vår relation. Har det slagit dig att du kanske också är skyldig henne en ursäkt? Min pappa föreslog att hans ton skulle vara anklagande för att han provocerade henne. Bredvid mig spände sig Hailey. Jag lade min hand över hennes innan jag svarade. Jag provocerade inte hennes pappa. Att vara oense med någon är inte provokation för våld. Samtalet cirkulerade så här i nästan en timme. Mina föräldrar försvarade Brooke, bagatelliserade händelsen och föreslog kompromisser som alla innebar att jag gav efter utan att förvänta mig något av min syster. Jag förblev bestämd men respektfull, även när deras argument blev allt mer känslosamma och ibland manipulativa. Till slut ställde min mamma det ultimatum jag hade bävat för en halvt väntat på. Om Brooke inte är välkommen, då känner vi inte att vi kan komma heller. Det skulle krossa hennes hjärta att veta att vi åkte utan henne. Trots att jag förutsåg denna möjlighet, skickade det en våg av smärta genom mig att höra orden högt. Jag tittade på min pappa i hopp om att han kanske inte skulle hålla med, men han nickade i solidaritet med min mamma. Jag förstår, sa jag tyst. Jag är besviken, men jag respekterar ditt beslut. När vi förberedde oss för att åka, gav min pappa ett sista slag. Du borde veta att Brooke snart ska köpa sitt nya hus. Hon planerar en inflyttningsfest ungefär samtidigt som ditt bröllop. Vi har redan lovat att hjälpa henne med det. Sammanträffandet verkade för perfekt för att vara en slump. Senare skulle jag få veta av min kusin Rachel att Brooke medvetet hade planerat sin inflyttningsfest till vår bröllopshelg efter att ha fått veta av mina föräldrar att hon inte skulle bli bjuden. Bilresan hem från det mötet var tyst. När vi kom fram till vår lägenhet bröt jag äntligen ihop. Alla känslor jag noggrant hade kontrollerat under konfrontationen vällde fram. Ilska, sorg,
besvikelse och en djup känsla av avvisande. Hailey höll mig medan jag bearbetade verkligheten att mina föräldrar hade valt min systers inflyttningsfest framför min bröllopsdag. Jag visste att de alltid föredrog henne, sa jag genom tårar. Men jag trodde aldrig att de skulle missa vårt bröllop. Även med allt som har hänt trodde jag fortfarande att de i slutändan skulle välja att vara där. Hailey torkade mina tårar försiktigt. Deras val återspeglar sig på dem, inte på dig. De går miste om något vackert eftersom de inte kan sätta ordentliga gränser med din syster. Det är deras förlust. Under dagarna som följde pendlade jag mellan sorg och beslutsamhet. Det fanns stunder då jag övervägde att ge efter och bjuda in bröllop bara för att mina föräldrar skulle vara närvarande. Men varje gång den tanken dök upp kom jag ihåg terapeutens ord om att bryta ohälsosamma mönster, och jag återupptog vårt beslut. Vårt bröllop skulle fortskrida som planerat. Vi skulle anpassa oss till mina föräldrars frånvaro, och på något sätt skulle vi finna glädje i dagen trots det familjeformade hålet i vårt firande. Eftersom mina föräldrar officiellt inte var närvarande på vårt bröllop stod Hailey och jag inför uppgiften att omforma vissa traditionella inslag i ceremonin. Vem skulle följa mig ner för altargången? Vem skulle skåla för föräldrarna? Hur skulle vi hantera oundvikliga frågor från gäster om min familjs frånvaro? Hailey tvekade aldrig i sitt stöd. När välmenande vänner föreslog att vi kanske bara skulle bjuda in bröllop för att hålla freden, tystade Hailey bestämt tillbaka de förslagen. Det här handlar inte om att hålla freden, sa hon till sin rumskamrat från universitetet, Lisa, som hade tagit upp idén under en brunk. Det här handlar om att starta vårt äktenskap med sunda gränser. Äktan förtjänar att känna sig trygg och respekterad på sitt eget bröllop. Hennes föräldrar, David och Karen Andersson, var lika stöttande. Under en söndagsmiddag hemma hos dem tog Karen upp ämnet noggrant. Vi vill att du ska veta att vi förstår ditt beslut helt, sa hon och fyllde på mitt vattenglas. Ingen ska behöva tolerera övergrepp, vare sig i familjen eller inte. David nickade instämmande. Och om det finns något vi kan göra för att göra dagen speciell för er båda, bara nämn det. Jag är ganska bra på försonsamtal om du behöver ett innan den stora dagen. Han blinkade, vilket lättade upp ögonblicket samtidigt som han erbjöd genuint stöd. Mina närmaste vänner ställde också upp runt mig. Jason, min rumskamrat på universitetet och bästman, ringde så fort han hörde talas om mina föräldrars beslut. Det är deras förlust, sa han bestämt. Och för vad det är värt, jag tycker att du gör rätt. Kommer du ihåg en gången i andra året på gymnasiet när min pappa dök upp full till föräldrarnas helg? Du hjälpte mig att inse att älska någon inte betyder att acceptera skadligt beteende. Mina kollegor på arkitektbyrån organiserade en speciell lunchveckan efter att mina föräldrar hade ställt sitt ultimatum. Den gav mig ett kort signerat av alla på kontoret och ett presentkort på en par massage för Hailey och mig. Bröllop är stressiga nog utan familjedrama. Min chef, sa Marcus tyst när han räckte mig kuvertet. Ta hand om dig genom det här. Vi står bakom dig. Det mest oväntade stödet kom från mina morföräldrar. 3 veckor efter konfrontationen med mina föräldrar fick jag ett telefonsamtal från min mormor, Eleanor. Ettan, kära du, din farfar och jag hörde just talas om vad som händer med bröllopet. Hon började sin röst stadigt trots sina 80 år. Vi vill att du ska veta att vi tycker att du hanterar det här helt rätt. Tårar sprang fram i mina ögon vid hennes ord. Gör du det? Absolut. Vi har sett den här dynamiken med bröllop i åratal, och ärligt talat har vi haft mer än ett gräl med dina föräldrar om hur du har möjliggjort hennes beteende. Vad hon gjorde var övergrepp, enkelt och tydligt. Och det faktum att de väljer hennes inflyttningsfest framför ditt bröllop är, ja, det är skamligt. Min farfar, Rickard, tog telefonen. Son, vi vill att du ska veta att om du vill ha oss, skulle vi känna oss hedrade att ta på oss dina föräldrars roller på bröllopet. Jag må vara gammal, men jag kan fortfarande leda dig ner för altargången med huvudet högt. Deras erbjudande väckte nya tårar, men det var tårar av lättnad och tacksamhet. Jag skulle älska det, morfar, mer än du vet. Min mormor kom tillbaka, och jag har redan ringt din mamma och berättat exakt vad jag tycker om hennes beslut. Hon är min dotter, och jag älskar henne, men hon har helt fel i den här frågan. Bilden av min lilla mormor som konfronterar min mamma fick mig att le trots allt. Jag slår vad om att det var ett riktigt samtal.
Det var det. Rickard var tvungen att ta ifrån mig telefonen när jag började använda ett språk som inte passade en kvinna i min ålder. Hennes torra humor hade alltid varit en av mina favoritsaker med henne. Med mina morföräldrar som tog över föräldrarollerna började vi omforma våra bröllopsplaner. Lokalen förblev densamma, liksom vårt färgschema och de flesta detaljer vi kärleksfullt hade valt ut. Men vissa traditioner behövde justeras. Min farfar brukade leda mig ner för altargången, en roll han anammade med stolthet. Jag måste få min fina kostym strykt, förklarade han under ett videosamtal där vi diskuterade logistik och kanske en ny slips som matchade era färger. Min mormor anmälde sig frivilligt för att hjälpa till med uppgifter som min mamma kanske hade hjälpt till med, från att granska de sista blomsterarrangemangen till att hjälpa till att välja presenter till bröllopsfesten. Trots att hon bodde 3 timmar bort, körde hon till Chicago 2 gånger under den följande månaden, bodde hos oss i vårt gästrum och bidrog med en värme och visdom till planeringsprocessen som jag inte ens hade insett saknades. Den kanske mest meningsfulla justeringen var tillägget av en speciell dans på mottagningen. Medan Hailey fortfarande skulle låta sin fardotter dansa med David, bestämde vi oss för att lägga till en mor- och barnbarnsdans med båda mina mor- och farföräldrar. Bandet skulle spela Frank Sinatras The Way You Look Tonight, min mormors favoritlåt från hennes egen bröllopsdag 60 år tidigare. Min mormor följde också med mig till min sista kostym, vilket passade in i en uppgift som min far traditionellt skulle ha gjort. När jag stod på Taylors podiet tittade hon på med tårar i ögonen. Du ser så stilig ut, sa hon mjukt. Precis som Rickard när han var ung. Jag hoppas att jag får ett lika starkt äktenskap som ditt, svarade jag och hjälpte henne upp från stolen medan vi gjorde oss redo att gå. Hon klappade mig försiktigt på kinden. Det kommer du att få. Du och Hailey har något speciellt. Ni ser varandra tydligt och älskar varandra ändå. Det är hemligheten. När bröllopet närmade sig fokuserade jag mindre på vilka som inte skulle vara där och mer på de fantastiska människor som skulle vara där. Mina morföräldrar, som hade släppt allt för att stödja mig. Hallis kärleksfulla familj som hade välkomnat mig utan förbehåll. Vänner som stod vid min sida genom svåra beslut. Det här var människorna som verkligen förkroppsligade vad en familj borde vara. Stödjande, ärliga och villkorslöst kärleksfulla. Med deras hjälp blev det som kunde ha varit en dag skuggad av frånvaro något nytt. Ett firande inte bara av Hallis och min kärlek, utan av en familj vi valde att bygga. Byggt på respekt, gränser och genuin omsorg om varandra. Under de 2 månaderna som ledde fram till vårt bröllop expanderade det som hade börjat som en privat familjeoenighet till en fullskalig familjespricka som drog in släktingar från båda sidor. Den första krusningen kom när min mors syster, faster Patricia, ringde mig direkt. Din mamma berättade för mig vad som händer. Hon började utan inledning. Jag vill bara att du ska veta att jag tycker att du är otroligt självisk. Familjen förlåter Ethan. Innan jag ensam svarade fortsatte hon sin föreläsning. Tycker du? Have any idea om this is affecting your mother? She's hardly sleeping. Is your pride really what hurting her like this? When I finale mellan er två av varin, I calmly explained me position. Aunt Patricia, this isn't about pride. Brukar physically assaulted me, and neither she nor my parents have acknowledged them seriousness. I'm not asking for a grand apology, just recognition that her behavior was unacceptable. She's your sister. People lose their tempers. Are you really going to have to throw away your entire family over one little incident? After several similar conversations with other aunts and uncles, I stopped on swearing calls from extended family members I wasn't close to så vi otroligt nämligen understod situation. Like me cousin Rachel, reshared with more nuanced perspectives. I get why you're doing this, Rachel said during our coffee meetup. Broka has always been allowed to behave however she wants. Som hon needed to sätta bonder eventuale. The family divisions become even more apparent in our extended family group chat. What had once been a place to share vacation fotos and bitday wishes become a battleground wherever innocent comment could spark debatt. When me cousin posted congratulations about our upcoming wedding, me aunt immediate Ellie responded with a passive-aggressive shame not all the family will be there to celebrate, which set off a 20 message argument. I eventually muterte chat,
inabla to stormakte konstantention an talking sides. Hailey suggestedi create a new group just for relatives vehover supportive, which proved to be a mycket alter space for wedding uppdates and family connection. Men ville, Brooks behavior escalated from merely difficult to actively malicious. She began posting tiny veiled attacks on social media. Some people think a wedding is more important than family loyalty, and blood is thicker than water, but apparently no thicker than wedding cake. Childish, but still hurtful to see. More concerning were her attempts to contact Hailey directly. First came Facebook messages. I think you should hear me side of the story before you let Ethan turn you against his whole family. When Hailey didn't respond, Brooke escalated to calling Hailey's workplace, claiming it was a medical emergency. Fortunately, Hailey's supervisor knew about our situation and simply took a message vidare, disrupting Hailey's session with a patient. The most disturbing development came when he learned that Brooke had been spreading rumors through the family network. According to her, he had allegedly been verbally abusive toward her for years, and to confrontation at her parents had been me finale pushing her to her breaking point. She claimed he had lunged at her, and she had struck me in self-defense. This narrative was so far from reality that at first, I couldn't believe anyone would accept it. But as comments from distant relatives trickled in, I had no idea you had anger issues. Ethan and violence is never to answer, even when provoked. I realized that some people were indeed talking Brooks' version as truth. My parents, rather than correcting these falsehoods, seemed to be enabling them. When directly questioned by my grandmother, my mother hated, well, there are always to see this two ever story. Ethan did say some hurtful things that night. Their manipulation took more direct forms as the wedding approached. My father left voicemails about this rift might affect their will and family inheritance. We were always planned to live to Lakevs to both you and your sister. But if this arrangement continues, we might need to reconsider those arrangements. My mother took a different approach, sending messages designed to trigger maximum guilt. I just found your baby book ville kläanning. Likning it to the pictures of you as a little boy, I never imagined you would stay by at your wedding. I gusa mothers love isen till någon mora. They even enlisted family friends in their campaign. To Janssons VO had live next to during my childhood kallet check-in and ended up delivering a clearly rehearsed speak about family reconciliation. Mr. Peterson, my father's golf buddy, views the son he had tutoring calculus, and may lead to remind me that parents want to be around forever and he would regret this standoff when it's too late to fix it. All of these tactics might have worked on to old Ethan, to Van Veo had spent his life accommodating Brooks' outbursts and accepting his role as the family peacekeeper regardless of personal cost. But therapy Hailey's unwavering support and the clarity that comes with distance had strengthened my resolve. The final confrontation came 1 week before at the wedding when my parents hove up in announced at our apartment on a Sunday afternoon. Hailey åsat with her bridesmaids for a final dress fitting, so we faced them alone when he opened the door to their unexpected knock. My mother immediately pulled me into her that felt more tactical than affectionate. Oh, Ethan, vi var missed you so much. My father stood behind her, looking uncomfortable, but determined. Son, we need to talk. May we come in? I hesitated, but ultimately stepped aside to let them enter. They sat laid on our sofa while I took the armchair across from them, maintaining both physical and emotional distance. We were been doing a lot of thinking. My mother began her voice soft and reasonable, and we were come up with a compromise that would work for everyone. My father nodded. We proposed that Brooke attend just the ceremony sitting in the back. She won't come to the reception or interact with you at all. That way, we can all be there as a family, but you don't have to worry about any incidents. She's your sister, Ethan, my mother added. 20 years from now, when you look at your wedding. Photos, don't you want your whole family to be there? I took a deep breath before responding. I appreciate you coming all this way, but my answer hasn't changed. Brooke physically assaulted me and us hoven sirore moshe.
In fact, she's been actively spreading lies about me. Having herret our wedding in any capacity would send a message that her behavior is acceptable, and it's not. Me father's face darkened. So that's it. You're choosing your pride over your family. I am choosing me well-being and Hailey's happiness over an unhealthy dynamic that's gone on for too long. I corrected him. And to be honest, you're the one is making a choice here. You're choosing Brooke's housewarming over your son's wedding because you've put us in an impossible position. My mother cried. Can we choose between our children? You've been choosing Brooke over me my entire life, I replied quietly. The only difference now is that I am no longer pretending it doesn't hurt. The silence that followed was heavy with decades of unspoken truth. My father stood up abruptly. I can see this conversation is going nowhere. If you change your mind, you know you're teoretisk US. My mother lingered a moment longer, tears in her eyes. I never thought it would come to this. I really thought you would consider. As they prepared to leva, I made one final attempt at connection. I wish things were different. I wish Brooke could acknowledge what she did and take responsibility. I wish you could see her behavior has affected me all these years. But mostly, I wish you could be happy for me and Hailey, even if you don't agree with all of our decisions. My mother just shook her head sadly. My father opened the door vitig den återvard, and I valkade of my apartment, and it is same of my life, at least for now. After they left, I sat alone in the silent apartment, feeling strangely calm. There was pain, yes, but also a profound sense of having stood my ground with integrity. For perhaps the first time, I had prioritized my own well-being over the fragile piece of a dysfunctional family system. It hurt, but it also felt right. When Hailey returned home and I told her about the visit, she wrapped her arms around me tightly. I'm so proud of you, she whispered. And I promise you our wedding will be beautiful and filled with love, even without them there. I believed her, and as the final week before our wedding began, I focused on the people who would be present rather than those who had chosen to be absent. The morning of our wedding dawned clear and perfect with just enough autumn crispness in der tau market today feel my call. I woke up in a hotel suite surrounded by my groomsman, Jason, my best man, Michael Hailey's brother, and two close friends from work, Taylor and Ryan. Following tradition, Hailey and I had spent the night apart with her staying at her parents' house, surrounded by her bridesmaids. As we got ready, the atmosphere was light and supportive. Jason kept every on logging with stories from our college days while Michael answered we stayed on gedula. I felt surprisingly calm despite the emotional roller coaster of the previous months. How are you doing really? Jason asked quietly while the others were busy adjusting their teeth into mirror. I am good, I replied and my auntie. There is a part of me that saw my parents aren't here, but honestly, I am focusing on who is here, not who isn't. He nodded approvingly. That's the right, Min said. And for what it's worth, I think they rate the one is missing out, not you. Around 11, there was a knock at the suite door. Ryan opened it to reveal my grandparents but dressed impeccable. My grandmother wore a silver dress that complimented our wedding colors perfectly, while my grandfather looked distinguished in his charcoal suit with a navy blue tie. Vi thought vi kom ele, my grandmother explained, embracing me warmly. Eleanor wanted to make sure your binär was pinned correctly, my grandfather added with a wink. She doesn't trust these young fellows to know the difference between north and south on all appeal. Their presence filled a space in my heart that had been aching. As my grandmother fussed over me tea and my grandfather shared a flask of 30-year-old Scotch with all of us, just a sip for courage. Boys, I felt the weight of my parents' absence light inconsiderable. We were about to leave for the vane when another knock came at the door. When Taylor opened it, I was hooked to see my cousin Rachel standing there with her husband on and behind them my mother's brother, Uncle James, and his wife, Aunt Sarah. We hope we are not intruding, Rachel sighed hesitantly.
but they wanted to see you before at the ceremony. I invited them in, confessed, but pleased by their unexpected appearance. Uncle James stepped forward first, his expression serious. Ethan, I want you to know that Sarah and I have been thinking hard about this situation. We initially sided with your parents because, well, that seemed like the expected thing to do. But after hearing the full story and seeing him they way handled this, we realized we were wrong. He extended his hand. We are here for your wedding, not Brooks' housewarming. If you will still have us. Emotion vellet up as he hook his hand and found myself pulled into a firm who. Aunt Sarah was next, her eye stamp. Your parents are making a mistake, she sighed simply. We didn't want to mock at the same one. Rachel explained that several other family members had also had changes of heart after learning more details about the situation, particularly Brooks' attempts to spread misinformation and her lack of any apology. Some couldn't take Shane's plans this late, but they wanted me to tell you they were with you in spirit. This unexpected wave of support gave today an additional layer of meaning. These family members had made a conscious choice to extend with me, not out of obligation, but out of a genuine belief that it was the right thing to do. Their presence was a powerful statement that family loyalty holds to require accepting mistreatment. By the time we arriverade to Vienna, my emotions were running high, but in the best possible way. The converted barn looked even more beautiful than I had imagined, with white shires set up in neatros, floral arrangements in navy and silver adorning tiles and twinkling lights creating a magical canopy overhead. I waited with my grandfather in a small room adjacent to the ceremony space, listening to the string quartet play as gusts were seated. Through the partially open door, I quit some of the arrivals. Haley's extended family, our friends from various chapters of our lives, Kuliagus VO had become much more than just people we were kid with. Every face represented someone VO had chosen to celebrate with us, and that felt profound. Nervous. My grandfather asked, adjusting his bow tea in the mirror. Not about marrying Haley, I replied honestly. Just hoping everything goes smoothly. He turned to face me, his eyes crinkling at the corners. Want to know a secret? I was terrified when I married your grandmother. Not because he had any doubts about her. God knows he didn't he, but because he was so ready trip or forget me of sort of something else to embarrass myself. Did you embarrass yourself? I mean, he chuckled. I stepped on her train and nearly pulled her over backward during our first dance. She never let me forget it. His expression grew more serious. But you know what? 60 years later, that's just a funny story we tell. The important part, the love, the commitment, the life we built together. That's what lasted. When it was time, we took our positions at the back of the isla. The music hanged ticked the processional we had selected, and when bevan, the wedding party made their entrances. Then came the moment everyone stood and tuned toward the back, waiting for Haley. She appeared on her father's arm, and me breath coat. Her dress was simple and elegant. Her hair swept up with a fair tendrils framing her face, and her smile when she saw me was radiant. In that moment, en lingering sadness about VO wasn't der komplette vanlighet. The only person I could see was her. As the ceremony began, my grandfather stood proudly at my side, his hand occasionally squeezing my shoulder in support. When the officiant asked, will you this man to be married today? My grandfather's voice rang out clear and strong. His grandmother Andy do with all her heart. The exchange of vows went perfectly. Haley Andy had written her own, and as he promised to build a family with her based on mutual respect, understanding, and unwavering support, is of tearsglestening in many eies trugegod til audiens. When she vågade to stand by me trug all of life's challenges, always as a partner and never as a judia, I felt the truth of those words in my soul. After the rings were hanged and we were pronounced husband and wife, we walked back down to Iceland together through a hover of silver confetti, hand in hand into our new life. The reception was everything we had paid for.
Ta barn had been transformed vit more twinkling lights, ta blissado ned vit navilinens on silver accents, on centerpieces of white roses and blue hydrangeas. The band played a perfect mix of classics and contemporary songs that kept the dance floor full all night. One of the most touching moments came during the toasts. My grandfather stood glassraised and addressed the room with the wisdom of his years. When Eleanor and I married 60 years ago, my father told me something I never forgotten. He said, Richard, a good Marias isn't about finding someone perfect. It's about building something perfect together, brick by brick, day by day. Ettan and Hailey, watching you together, I can see that you've already laid a strong foundation. You face challenges that were broken weaker capeless, and you've emerged stronger. May you continue building something beautiful together for the next 60 years and beyond. The fattiga gåtor dance between Hailey and her dad was beautiful and traditional. But when it came time for a special grandparent dance, there wasn't a dry in the house. My grandmother joined my grandfather and me on the dance floor, and the three of us swayed together to Sinatra's timorless voice, singing about seeing someone lovely. In that circle of their arms, I felt the truest meaning of family. Not just blood relation, but unwavering love and support through life's hardest moments. Through the evening, I found myself surrounded by people who had chosen to be there, who had stood by us through difficult sessions, who celebrated jag vita reservation. We danced, låghed, ate amazing food, and created memories that were last all for time. As Hailey and I cut the cake together, feeding each other small bites amid laughter and applause, I realized that what could have been a day head of it be absence had instead become a powerful affirmation of what family should truly be. Not obligation or enabling or false peace at any cost, but genuine love, respect, and the courage to stand for what's right. When we finally departed through a tunnel of sparklers held by our sharing ghosts climbing into the windtager car that would take us to our hotel, I felt nothing but gratitude and joy. My parents had made their choice, and they had made Mina. And looking at Hailey's radiant face beside me, I knew vita dope that he had chosen well. After the whirlwind of our wedding day, Hailey and I escaped to New Zealand for our 2 honeymoon. The dramatic landscapes of mountains, fjords, and endless coastliness provided the perfect backdrop for beginning our married life. For from the family drama and wedding stress, we hiked through native forests, kayaked in crystal clear waters, and spent evenings stargazing from the deck of our secluded cabin. It was during one of these quiet evenings, a glass of local wine in hand, and the Southern Cross twinkling overhead, that we finally had the space to process everything that had happened. I keep thinking about your grandfather's toast, Hailey sighed, nestling against me as we shared a blanket against the cool night air, about building something perfect together, brick by brick. I nodded, watching the stars reflect in her eyes. I think that's what we're doing right now. Laying the foundation for our family, deciding what values we want to build on. What values do you think are most important? She asked, turning to face me fully. I considered the question carefully. Honesty, respect, the courage taxet boundarius, and the wisdom to know even to be flexible and unconditional over the doesn't team in unconditional acceptance of harmful behavior. Those sound like lessons hard one, she observed gently. They are, but I would stay trade them even with everything that happened. These past months have me very truly stands with me, and they forced me to decide what kind of man, what kind of husband, what kind of future father I want to be. We spent many evenings like this discussing and we would handle conflicts in our relationship, how we would approach parenthood if we were blessed with children, and how we would navigate future interactions with my family. These weren't always easy conversations, but they were necessary and ultimately strengthening. When we returned home to Chicago, reality awaited in the form of 2 letters that had been delivered during our absence. Both bore my parents' handwriting, one addressed to me and one to Mr. and Mrs. Ethan Marshall, their first acknowledgement of our marriage.
I started at the envelopes for a long time before the opening Mina. Inside was a 3-page letter from my mother, her normale perfect handwriting having sinds av emotion in its unevens land. Det är etan, ite began. By the time you read this, you will be married and your father and you will have missed one of the most important days of your life. I can't stop thinking about that. About the empty chairs where we should have been sitting about the motorshon dance that didn't happen, about all the moments we can never get back. The letter continued with a mixture of regret, explanation and tentative steps toward reconciliation. My mother acknowledged that they had perhaps been too protective of Brooke over the years, took she stopped short of admitting any real wrongdoing. She expressed hope that with time our family can heal these wounds and suggested a meeting after Hailey and I returned from our honeymoon. My father had added a brief postscript in his blockhandwriting. Son, I've never been good with words, but I miss you. Call when you're ready. The second letter addressed to both Hailey and me contained a check for a substantial amount with wedding gift written into memo Lina and a hotnotvisning US happiness. It felt like both an olajbrank and of it was guilt. After reading the letters, I didn't immediately reach for the phone. Instead, I scheduled an appointment with Dr. Lawson, the therapist who had helped me navigate the pre-wedding family crisis. With her guidance, I worked through my complex feelings, the pull of familial obligation, the lingering hurt, the cautious hope, and the firm resolve to maintain the boundaries I had established. Reconciliation is possible, Dr. Lawson told me during one session, but it requires acknowledgement, accountability, and changed behavior from all parties. It's not about pretending the hurt never happened. It's about addressing it honestly and committing to a healthier relationship moving forward. Armed vid this perspektive, I eventually kallade mi parents 3 veckor efter our return. The conversation was avkvad, but civil. We agreed to meet for lunch at a neutral restaurant, just the 3 of us, to begin to slow work of rebuilding our relationship. That first meeting reveled him for we had 2 go. My mother cried when she saw me embracing me tightly as if we had returned from war. My father shook me and formally before pulling me into a stiff hug. We made small talk about the wedding, which they asked 5 questions about, and the honeymoon, which provided safer conversational ground. When the subject of Brooke inevitably arose, it became clear that while my parents might miss me, they weren't yet ready to acknowledge the fundamental problems in our family dynamic. She's having a hard time with all of this, my mother sighed, picking at her salad. She feels very excluded. I understand it's difficult for her, I replied carefully. But my boundary remains the same. I'm open to rebuilding a relationship with Brooke when she's ready to acknowledge what happened and take responsibility for her actions. My father frovned. Can't you just let it go, son, for the sake of family peace? Dad, that's exactly the pattern I'm trying to break. Sweeping problems under the rug for the sake of family peace isn't actually peaceful. It just allows harmful behavior to continue. We left at lunch with plans to take me at again the following month, but with the understanding that real healing would take time and might never completely restore what was lost. And I was okay with that. The relationship I was building with my parents now was more honest, even if more limited than what we had before. Men ville, my relationship with my grandparents deepened significantly. We established a tradition of Sunday evening video calls where they would share family stories they never had before and offer wisdom gained from their decades together. Once a month, either they would drive to Chicago or Hailey and they would visit them spending weekends playing cards, cooking together, and simply enjoying each other's presence. You know, my grandmother said during one such visit, her hands busy kneading bread dog ville helped. I've been thinking about family a lot lately. Blood matters. Of course it does. But what matters more is in people treat each other. Your grandfather's brother didn't speak to him for 15 years over a business disagreement. Missed our wedding, the bit of your mother, everything. When a finale came around, we expected to pick up right where they left off. Did they? I asked,
Fascinata bidis familjehistoria they never had. Eventually, yes. But ite was different. And it's okay. Some relationships yet pruned back by life circumstances, but the doesn't mean they can't grow again in new ways. The holidays presented our first major family challenge. Thanksgiving was simpler. We spent it with Haley's family as we had the previous year, but Christmas required more navigation. We decided to host our Christmas Eve dinner at our apartment for my grandparents, Haley's parents, and our 5 close friends. 4. Not be present unless she was ready to have an honest conversation about what had happened. Broke a horse not to engage, instead spending Christmas with friends in Colorado. My parents seemed disappointed but respected the boundary. Our Christmas Day visit was hot but pleasant, with everyone making a visible effort to focus on positive interactions rather than dwelling on the elephant in the room. As the months passed, our new normal took shape. Hailey Andy kreaterar en tradition som bryter life centered om mutual respekt and open kommunikation. Vi maintained boundaries with my family while leaving the door open for healthy relationships in the future. My parents gradually have small things of growth, took real acknowledgement of the patterns that later got riftre my nedele siva. 3 months after our wedding, Hailey Andy received the news that we had another layer to our family story. We were expecting our first child. As we prepared to become parents ourselves, the lessons from our wedding honey took on new significance. We were not just building a mariage. We were establishing the foundation for the next generation. I want a child to grow up understanding that love doesn't mean accepting mistreatment. I told Hailey as we lay in bed one night, my hand resting on her still flat stomach, that standing up for yourself isn't a selfish and that family should be a source of support, not stress. They will, she assured me, covering me hand with hash. Because they all learn by watching us. That's what your grandparents did for you. Even if you didn't realize it at the time, they have you a different way. And when the moment came, you recognized it and chose it. Looking back now on the turbulent but thicker wedding day, I see that what felt like an ending, the painful rift with my parents and sister, was actually a beginning. It was the start of a more authentic life, when I no longer contented myself to maintain a false peace or accepted treatment that diminished me what. The journey hasn't been easy, and it continues to evolve. My relationship with my parents is slowly healing, tog it may never be what I once imagined. Brukar remains distant, still unwilling to acknowledge her role in the conflict. But my life is rich with genuine connections with Hailey, with my grandparents, with friends who stood by me, and some with the child who will carry forward the lessons we will learn so painfully. If there is one thing I will share with anyone facing a similar situation, it's this. Som är mest the hardest boundaries tips that are with the people we love most. But those boundaries aren't vals med to punis. They are foundations for healthy relationships. And some of them is the family that sustains you isn't the one you were born into, but the one you build through choice, commitment, and courage. Have you ever had to set a difficult boundary with family? Did your grandparents ever step up in a way your parents couldn't? I'd love to hear your stories in the comments below. And if this story resonated with you, please hit that like button and subscribe to hear more journeys of growth through challenge. Thank you for listening and remember, the family you create with love and intention is just as real and valuable as the one you were born into.